Hej och välkomna. Hoppas ni har en god lördag. Det passet som jag hade igår som handlar om individen i angreppsspelet, det blir samma upplägg. Och vi använder Kristina Niago mot Danmark i OL-kvalifikationen. Oj. Försvann ju. Och en del individuella ting som vi använder på träning, bara för vilken träning som helst, att man ska lära sig. Gå insida, gå utsida, lite skottteknik. Okej. Okay. Bollar på vänster nio och höger nio. Vänsterback, högerback, en spelare som playmaker. Och det är du, så. Yes. Och det blir nästan så när jag kommer igång här inne att det är full fart. Det är bara all action. Spela bollen, satsa, få den i retur, gå inåt och skjut. Det är det första du ska göra. Hoppskott. Vänster, höger. Hopp, höger. Det tar för lång tid. Kom. Ja, vänster. Okej, det är fint. Vi ställer försvarsspelarna i position nummer två. Hallå? Ställ i position nummer två. När du kommer fram så gör du en fint. Och så springer du här, hoppar du upp. Och så ska du hänga. Så när du är uppe på toppen så ska du hänga lite till. Och så ska du vända skottet tillbaks. Varje gång. Och så ska du skjuta högt eller med armen runt sådär. Allesammans. Samma för er. Ganska passiv försvarsspelare. Runt, upp och tillbaks. Exakt. Bara så. Håll längre. Hoppa och häng, glid. Flytta målvakten och tillbaks. Du gör ingenting att målvakten vet var skottet kom. Okej. Okay. Så om man då är tränare i Sverige. Om man tränar i Rumänien, då tränar de här kanske i 20 minuter. Och jag tränar kanske det här i 7 minuter. Nästa moment är att du kommer fram. Och då är det viktigt att du passar bollen till mig. Att jag får den exakt i det första steget. Och då hoppar ni på den. Rakt upp. Tippar lite grann med huvudet till vänster. Och skjuter runt om. I långa hörnet. Träna. Så nu tar vi första steget. Timing från mittningen är viktig. Där. Och så runt. Ja, det är fint. Bra. Bra start. Hoppa lite högre. Ta lite tid. Där ja. Och så trycker jag vägen. Fint. Du var ju med mot oss sist, va? Ja. Ja. Ja, wake up. Hej. Kan hålla lite. Det finns miljoner ting i tekniken nu rättar. Vi tar inte allting, men när ni hoppar, då blir det nästan så att ni hoppar framåt och då får ni stress. För då får ni stress in i försvarsspelaren. Hoppa rakt upp och så knäck med huvudet och så bara släpp iväg skottet. När vi tränar det här får man ha lite mer tid och lite mer lugn och ro. Inte för nära, för då kan ni inte släppa iväg armen. Den är fin. Där har du bra. Bra hopp. Rakt upp. Ja, lite för mycket hopp framåt. Jättefint.
Okej. Okay. Samma ting igen. Nu kan gärna passa bollen så att de får den i höger steget. I det steget. Så får lite mer tid på sig. Så hoppar ni upp. Här. Och så knäcker ni runt om. Och så skjuter ni tillbaks i långa hörnet. Jag vet i grunden att det är riktigt, riktigt svårt. Men det är nog grunden att kunna skjuta runt om tvåan på utsidan. Inte hoppa in i försvarsspelaren. Upp, knäck och så tryck tillbaks den. Kan vara väldigt defensiva försvarsspelare. Upp, ännu mer över, knäck över marmen. Medan de skjuter den där skotten så ska jag visa hur jag tränar det där individuellt. Jag får låna det. Kom. Då ställer du dig där. Så har vi väggen där. Då ställer jag spelaren på knä så här. Och så låter de skjuta vikskottet. Runt om ögammal. Det är en bra grund att börja där nere för att det är allt för lång väg för de här spelarna nu att lära sig det här. Okej, okay. Då vet ni vad ni ska göra. Ryck insida, vänd tillbaks, rakt upp, skjut runt om på insida, rakt upp, skjut runt på utsidan. Tre saker, det är bara att köra. Lite aktivare försvar, lite aktivare försvar. En fin teknik. På här sidan är det många som bara skickar de skotten rätt ner mellan benen. Det vet du. Det räcker hur. Bara närmare. Bara rätt närmare skiten. Inte skjuta i hörnorna liksom. Den där räcker hur långt som helst. Tack, det räcker. Tre försvarsspelare. En till. Eller skifta runt. Du får inte vara försvarare, du är för lång idag. Du måste lära dem här. Okej, okay, tre försvarsspelare. Passa bollen till playmaker. Får den i retur. Då kallar vi det här för buckla. Jag vet inte rätt på norska. Jag vet knappt rätt på svenska heller. Fram. Hoppa tillbaks och du kommer upp på mig. Hoppa tillbaks, ta en dribbling eller två. Upp här och skjut. Och då skjuter ni med samma teknik. Runt om, runt om. Skyttarna ska lyckas. För det är god självtillitsträning för skyttarna, inte för försvarsspelarna. Okej? Okay? Stora rörelser. Rakt fram, ja. Rakt fram, gör bucklan, runt, upp och skjut. Perfekt. Exakt. Du har, vem har du som mitt sex? Vilde här. Ah, okej. Okay. Ja, kan du ta mitt sexan så en bäst på henne så stoppar vi mitt sexan. Ja, upp och skjut. Så det är tre försvarsspelare. Okej, okay, vänta lite. Håll. Samma sing. Gör bucklan. Kom in. Och så attackerar ni på den här försvarsspelaren och går förbi. Utsida eller insida. Så inga skott utan nu gör ni genombrott. Och varje gång de kommer så går du fram lite grann. Så det blir plats att göra genombrott. Okej? Okay? Ja, jag blir blöt nu. Ja. Jag jobbar runt, runt, runt och förbi, sa jag. Vad viktigt att få känna detta och få göra det här ett antal gånger fram och gå förbi. Bra.
Vent litt. När jag tränar det här så blir det nästan som lite teater. Passa bollen, få tillbaks, gör det långsamt. Riktigt långsamt. Stor bevegelse, långsamt. Här, tempoväxling. Extrem tempoväxling. Lugn, lugn, lugn. Ro, ro, ro. Där, så. Okej. Och så får leka med kroppen. Testa tempot. Lite större buckla. Lite mer in i mitten. Lite till. Där. Ja, det är perfekt. Bra rytm. Utveckla rytmen. Ja, det är bra. Och få in en mittsex också. Kan vi ta en kort paus. En mittsex. Och en försvarsspel. Då har vi mittsex på motsatt sida. Så vänsterbacken får pass. Du ligger där över. Gör bucklan. Skjut. Gå på genombrott eller spela in. Och då är det så här. När vi spelar. Nu har Thomas haft lite mittsexor. Om jag hoppar, då ska du ha din högra hand uppe. Då får du den där på hopp. Om jag är i golvet, då får du den där. Och det vet du innan att så kommer det vara. Du behöver inte göra någonting, du behöver bara stå. Så får du passen. Och ni väljer, skjuta, genombrott, passa. Och det är succé varje gång, för ni är övertal, 4-3. Du skiftar, vänster och höger, okej? Okay. Så, och nästa sida, kör. Mitt sex fot är på plats. Fint. Och det ska vara otroligt enkelt, simpelt att spela angreppsspel. Man ska ha succé varje gång. Fint spel. Superfint. Okej. Okay. Nu lägger vi till en. Vi ska inte bli robotar. Passa bollen. Får vi retur. Gå in. Gå tillbaks. Så en ting mer nu. In, buckla, skjut. Gå förbi, spela in. Eller gör, buckla, bryt, knäck. Och gå i retur. Försvarsspelet rimligt passivt. Lite större bevegelser. Lite större bevegelser. Och våga knäck tillbaks. Ja, nästa. Det var. Nu är jag inte feedback på Sing, men jag prövar att titta på, har de bestämt sig innan eller läser de spelet? Om de inte läser spelet så feedbackar jag det direkt. Var fri. Okej, okay. En försvarsspelare till, 4 i försvar, samma sak. Ja, fint jänta. Vi kör vi igen. Jag ska säga en ting. Ni är superflinka. Det är helt kanon. När ni prövar att göra den här bucklan in. Ta gärna den
Hon kommer att följa med. För hon vet att du är farlig. Ta dribblingen och slå tillbaka dribblingen igen och knäck på utsida. Om du vet att jag gör det så kan du bara pressa lite sådär. Och så får jag lov att skjuta. Men sen när vi spelar 100% så tar du 100%. Men nu kan ni tillåta det. Så att ni vågar göra den där in, dribbla och slå tillbaka. Okej, vi kör. Mitt sexan på motsatt sida. Nej, perfekt. Det är fint. Det är gott att prova det där. Flytta mittsexan så hon ligger på tån. På invänder på tån. På denna sidan här nu. Ja, så vi startar på höger back så ligger hon där och... Mm. Ja, motsatt sida. Ja, det är bra det där. Det är gott att pröva. Internationellt är det straffkast varje gång. Otroligt kedligt, men sådana här. Det är ett fint skott. Ge dem, nu snackar vi utan dem, att de vågar göra rörelsen in ganska långt och sen knäcka tillbaks. Ja. För ofta blir det lite grann och så tillbaks. Ja, det vet jag allihopa. Och så får man ha, jag tror man får träna lite annorledes. Nu går det så, nu ja. Bara projicera upp och sånt. Men vill du snacka så är det. Vad säger du? Nej, hon kan bara stå längre. Va? För jag har sagt det på videon när vi mötte Danmark. Hon stod så mycket hon kunde. Och sen så när man fick ut, Kristina gör... Högertrean och så går hon förbi. Hon vinner den varje gång. Då måste vänstertrean komma upp. Då kommer den bakom. Och så spelar vi ut mot kanten. Men det blev inte så mycket ut mot kanten. De släppte mittsex. Vi bara pumpa in den där bakom. Okej. Okay. Det här är liksom bara indrillt att komma igång och värma upp. Och då gör vi jugguppbackningen. Vänsterback spelar playmaker. Vi behöver ha två playmakers till. En därifrån och en därifrån. Vänsterbacken till playmakern. Vi gör jugguppbackningen. Se till om hon kommer upp. Ja, hon kommer upp. Tack för det. Passa bollen dit. Bara lite inåt. Ta det lugnt. Kom här. Du ska komma så att hon nästan vill lämna zon 3 hitåt. Och när hon gör det, då är det bara goodbye. Då bara kör du henne rätt in i mitten. In här, upp och jobba. Du kommer, spela. Hon följer, spela tillbaks. Och så kör vi vänsterhöger. Men nu när vi tränade här mot Danmark så körde vi bara på vänster sida. Det är nästan så det är för tråkigt. Ta det lugnt. Tempoväxling. Där. Och stoppa in. Perfekt. Okej. Okay. Jag vill att samma lag kör igen. Samma grupp. Kör igen. Samma grupp. Kör igen. Och så spela likadant. Spela över dit och så spela retur. Så stannar vi där. Nu spelar vi taktik. Din attack. Din attack. Spela retur. Så. Och nu ska du vara ut här igen. Hon ska komma fram. Så du kommer här. Nu måste du hålla i bollen. Timing. Spela på henne här. Precis när du får bollen. Och rycker du tillbaka igen. Och nu rycker du bakom. För hon kommer. Och du vet din hjärna. Skjut, spela, spela. Jätteenkla beslut. Är ni med? Så när vi spelar taktiskt på det här viset. Då håller vi stenhårt i playbooken. Håll i playbooken. Okej, okay, vi kör igen. Det är en god ting. Pedagogiskt. Det svajar lite Mats i den här. Ja, det tycks.
Okej, nu kör jag igen. Nu, upp, nej, nej. Mitt sexan på andra sidan i soffan. Ja, nu fixar vi snabbt. Den var inte igång där, nej. Nu trycker upp den då. Vad är det så? Vad är den där då? Den ska vara på. Nu är den på. Den är på. Kan. Är det gott så? Hörs det? Så? Ja. En fin spelare. Det är lite högt. Sänker du lite? Ja, lite. Hittar jag ljudet så det är lagom. Tack ska du ha. Ni heter rundgång på norska? Va? Är det rundgång på norska? Jag kan inte säga. Ja. Bara för att vi inte ska bli allt för mittcentrerade. Vi har mittsexan där igen och vi kör vänster flera gånger. När du kommer in som vänsterback så ska du stanna till. För att få en liten timing så går du invändet. Eller så rycker du utvändet. Och utvändet är lika viktigt som invändet. För hon ska vara osäker och hon ska vara osäker. För när vi har spelat i 45 minuter och vi gör lite för mycket av det här, då blir vi trötta. Det gäller att kunna knäcka av och få spelet utåt i filosofin. Är ni med? Så kom in, stanna till och ut. Och släpp ut. Perfekt. Härligt. Mycket bra. Nej, det är så som händer. Det är bra. Det är bra. Väldigt bra. Okej, tack. Jag tycker ni visar hur bra som helst vad det här handlar om. Vi kör rundgång. Och efter rundgången så ska vi se till att attackera den här spelaren igen. Det är bara det ni ska göra hela tiden. Okej? Starta brett, balans långt ut här, så. Tålamod, vänta lite. Och där, attack. Bra. Ta lite mer plats när ni attackerar på höger tre. Så om det här skulle vara min landslagsträning så skulle jag bara använda Periano och Kristina Niago som vänsternia, så skulle ha extra skjuta från kanten. Alltså Alice och Anna Maria Tanasi som är vänsterkant skulle skjuta extra skott. Men nu vet inte jag vem som är vem, så jag kör lite allmänt. Bara att bilden att träna på det man är bäst på hela tiden. Fint. Spela samma uppställning igen. Samma uppställning igen. Gör på samma sätt. Ska jag bara stoppa till lite grann. Okej. Okay. Samma igen. Så väntar du lite grann där. Så. Du kommer in hit. Nu går du hitåt. Här. Och så tar du ut henne. Och så väntar du. Och så kommer du in igen. Och nu blockar du bort tvåan. Är du med? Blocka bort, spärra bort, skrina iväg. Så att hon blir alene igen mot dig. Så du får bollen här, massor med plats. Och så startar förhoppningsvis helvetet för Danmark igen. Okej, så då kör vi en gång till. Hela tiden idén om att deras högertrea ska bli alene med vars bästa spelare. Ta det lugnt, ro, ro, ro. Och så tempoväxlingen där. Fint. Och så, och. Ja, hon kommer upp fan hela tiden. Ja, men det är fint. De gör det fint. Ja, ja. De måste läsa spelet. Ja, ja. Ja, de förstår. Och så tempoväxling när det är dags.
Där. Och ta med en plats. Ta med en plats. Ja, fint. Okej, okay, det här förstår alla. Vi behöver inte träna mycket mer. Vi kör centerkryss, mittväxel. Spela, får den från höger. Gör en attack på henne så hon känner att hon vill komma upp. Och är hon väldigt tidig uppe som höger trea, fastna inte. Mittningen får absolut inte fastna, för det är inte hennes uppgift. Ut ur den här situationen, släck upp krysset, gå brett ner här. Se till att hon kommer en mot höger trean. Eventuellt måste nästa spelare hjälpa till. Då spelar vi på mitt sex. Skott från 6 meter eller straffkast. Vi kör bara på vänster hela tiden. Det blir lite tråkigt kelet för. Vi ska bara köra ett par gånger. På toan igen. Ja, spelar hon sådär lågt och Kristina kommer, då skjuter hon direkt. Leta läget. Leta. Du tar Kristina rollen igen, som vänster nio. När mitt nya spelar nu, och det här är lite typiskt skandinaviskt, då går vi in så jävla hårt här inne. Det är inte så viktigt. Vi vet att hon kommer ut. Ska bara se till att du får optimala förutsättningar. Så när jag får bollen, eller när han släpper bollen, så ser jag var hon är någonstans. Jag får låna en boll. Jag kan inte spela, jag är lite gammal. Men. Så, titta på henne. Och så ser jag att du kommer hit. Hon är där. Nej, jag behöver inte attackera mer. Det är redan klart. Hon är ute. Det är det jag ska stå till. Ut ur det här. Ta bollen här ute. Du får studsa 5 gånger om du vill. För hon är ute. Du ska bara jobba mot henne. Och du kan jobba på utsida, insida. Och när du gör henne här så skjuter du. Då kommer du. Så är det klart. Du har rätt inställning. Okej. Okay. Så skapa förutsättningar för den riktiga attacken. Ja, här tycker jag de rumänska spelarna är riktigt skickliga. Väldigt lite stress i spelet. När vi inte lyckas går vi ut igen och så gör vi samma sak igen. Och det är jag riktigt förnöjd med. Istället för att något nytt som ingen vet. Ja, lugn och ro, lugn och ro, lugn tempo. Fint, lugn tempo. Nästan lite stress. Vänster back. Ro, ro, ro. Du får tid. Ja, det är bra. Det är riktigt bra. Flott spelat. Okej. Okay. Då vill jag ha to på höger flöj. Höjer ving, vad säger ni på norsk? Ja, ving. Ja. Ja, när vänsterbacken spelar till playmakern så kommer du in. Det kan vara lite långsamt. Spela bollen till mig. Och vi gör det här otroligt långsamt. Vi gör så här. Du kommer, du får bollen. Du väljer att spela mig eller lägga upp den. Och vi gör så här igen i det här spelet mot Danmark, att vi har mittsexan där borta. Normalt sett så har vi mittsexan här. Får välja spärren, blocken. Nu tar vi bort mittsexan. Okej? Okay. Så samma spel, samma idé, fram med höger tre. Jag behöver en höger flöj till. Ja, det är du. Okej, okay, då kör vi samma sak hela tiden. Så, sån. Sån. Nej, bättre än vad mitt lag spelar. Jättebra. Fin tempoväxling. Och så väljer ni nästan fritt i det här. Långsamt tempo, långsamt, långsamt. Det går för snabbt. Ja, absolut. Du ska inte spela skandinaviskt, du ska spela Balkan. Långsamt. Ah. Sonja. Ah, vi kan träna och utveckla oss. Spela långsamt. Ta ner tempot. Gå med bollen. Så kommer du löpande lite lätt. Så släpper vi. Och så släpper vi. Och där kickar vi till. Och så trycker igen. Ja. Ah.
lite så naturligt att möta bollen där, men jag vet, men det är fint i trä. Fint spelat, fortsätt ut. Där ja, fortsätt ut. Fortsätt ut med trean, fram med trean. Fram med trean igen. Tut henne. Attack där, in där. Ja, det är bra spelat. Det är så pedagogiskt, härligt. Samma uppställning igen och spela likadant så ska jag ta några små saker. Ni gör det kämpebra alltså. Samma igen. Du kommer in. Du valde att spela tillbaks va? Så blockar du tvåan. Så. Stressa inte nu. Det du ska göra det är vänta in hennes block. Och så kan du ta den här bucklan igen. För du ska bara ha fram henne och då hinner hon flytta. Och så kan hon samarbeta där borta. Så när du tar det här, ner med tempot. Här. In i spelet igen och du höger ner. Och när du kommer ner där så kan du göra kryss med den andra. Men hon ska ut och du ska komma bakom hela tiden. Okej, tålamod. Och jag upplever så här, om det är stress i laget som jag har haft både Viborg och svenska landslaget. Så här, då hittar man på någonting som inte finns i playbooken. Det ska vara samma metodik. Det går nästan lite för fort här, tycker jag. Och det är fortfarande lätt försvar. Vi har ju inte någon pedagogisk level på försvaret. Där, ropa. Så, där, attack. Attack. Ja, bra. Okej. Okay. 6 i försvar. 6 gula. Vem är playmaker? Ordinarie playmaker. Playmaker. Och vänsterbacken. Kan du ta på så Förutom inledningen så är det här ganska likt en vanlig träning med landslaget. Varje moment kanske lite kortare tid. De är väldigt disciplinerade, de tappar inte bollen. Bocheski och Kristina Niago håller i spelet väldigt hårt. Laura Kipper som kommer in från kanten får veta exakt vad hon ska göra. Laura får inte välja på träning om hon ska spela retur till Bocheski eller om hon ska lägga upp till Kristina. För då säger de, Kristina, jag ska ha bollen. Så kommer hon in och så får hon bollen, gör sin attack, utsida, insida, tillsammans med Moana eller då Laura som sjunker ner på linjen. Så de är väldigt duktiga på att styra upp och göra det vi ska göra. Och fastän försvarsspelarna vet om det här, och jag lovar, det är jäkla med 100% i försvaret. Men hon fixar det i alla fall, för hon är så skicklig. Och tränar inte försvar på max, då slutar Kristina också. Då tycker hon liksom att kan vi lika väl sitta och dricka kaffe och snacka lite. Så att det är väldigt bra nivå på träningarna. Jag tycker jäntorna här har varit superflinka. Okej, du är playmaker. Du vet vad vi har gjort. Ja. Mm. Det är jugge, det är rundgång, det är mittväxel, det är kantövergång. Ja. Du kommer ut. Och du slår ihjäl nu. Nu höjer vi nivån. Nu slutar vi spela så här träning. Nu jävlar tränar vi, okej? Okay? Fast vi inte har förberett oss riktigt så försöker vi. Okej, okay, då går vi. Kom igen. Geist. Stå inte i försvar. Jobba i försvar. Ta i dem. Ta lugnt tempot. Du går nästan för snabbt. Ta ner tempot. Variera tempot i träning. Och så ha roligt. Ha göj. Rör sig också på träning. Alltid. Snacka lite. Ja, det är bra. Tempoväxling. Lugn, ro. Vad sa du? Nej, vi kör bara mest. Och det är så. Vi tar den.
Det är skittråkigt. Okay. Ja. Men vi gör så här. Vi gör så här typ 15 minuter. Men de är superlojala. Ja. Det är bara när jag går och kör vi det där. Och sen släpper hon bollen. Och sen blir det fant. Oh, no. Jag kom. Dubbelklick på den. Ja, ja okej. Okay. Så när hon slår såna jävla passningar. För helt plötsligt när hon kör så kommer den passningen rätt ner till höger flög. Pum! Och är du inte med? Och då får du en kommentar på det. Mm, fantastiskt pass. Bra, jättebra. Och jag sa det just här, att man kan uppleva att det är lite keligt och tråkigt. Vi bara kör på vänster sida, men Kristina Niago har sån fantastisk förmåga att utifrån det här vara kreativ. Så att står man och somnar till lite grann som högerback så får man bollen på näsan. Alltså. Det händer saker och ting hela tiden. Så. Och det är också lite nytt för mig som skandinav att jobba på det här sättet. Ja, det är ingen fel på den här handbollen, jäntorna. Det är flott. Det blir nästan så att det går lite för snabbt fortfarande. Lite lugnare tempo in, lite lugnare och tempo växlar där. Exakt. Det är bra handboll. Massor med möjligheter. Vänta, det är flott. Det är flott spelare. Det är också flott spelat. Det är gott att du prövar det där. Spela ut igen. Inte bara vara i mitten. Den kommer här. Upp. Aha, då blir det så här att om mans upptäcker vi på vänsterbacken. Du är vänsterback. Upp. Du tar väck. Då spelar du till högerback och jag vill att högerbacken kommer in riktigt långt, lite till, där. Jag vill att den här passen, för när du har passat, då blockar du. Du går in, går närmare, lite till och så lite mer till vänster. Och så går in lite till, för det ska bli jävligt trångt för henne. Så du passar, då går du ner och så bara ställer du dig här och så sticker du. Och så blockar du bort henne. Och sen är det samma igen. Attacken in. Gå tillbaka som du vill eller kör över. Det är så här att några lag har prövat att mansupptäcka på Kristina Niago. Och det var samma när jag var tränare i Viborg med Bojana. Det går inte att mansupptäcka på Bojana. Och det går inte på Kristina heller. Hon är så jäkla snabb. Man behöver bara sätta den där spelaren i vägen och rycka. Och när jag visade det i slutet mot Danmark så står Kristina inte bra på banan. Hon står för långt upp. Och det är typiskt när det blir lite stress. Gå in nära och skapa en tight situation för försvarsspelaren. Och så tar vi ut trean igen. Ja, det är bra. Ja, du får göra som du vill. Jag vet vad tränaren säger, men du får försvara. Okej? Okay? Vet du vad? Passa inte dem. Bry dig inte om det där. Bara spela där borta hela tiden. Okej? Du har en variant på det här. Ni byter position. Vänster 6 och vänster 9 byter position. Då går du upp här. Och då följer du med henne kanske. Och så får du ta det. Och då gör vi samma sak. Nu flyttar vi in mitt sexan ett steg. Där. Så blir det du som gör med boll. Du kommer upp lite till. Lite till. Lite till. Och så vänder du dig ditåt. För vi jobbar alltid med baksidan. Så när du får bollen så rycker du där. Eller så kommer du tillbaks.
Och så får du den tillbaks. Och nu när du får den så har du hela planen att spela på. Det är din plan. Så in här. Och hon kommer komma fram. Men nu har vi lagt mitt sexan där. Så nu blir hon lite osäker. Och gärna rycka. För nu blir det kaos. För helt plötsligt så får vi över 4 försvarsspelare här. Och då spelar vi över på andra sidan. Så mycket attack på den här sidan. Och så försöker vi få avslut på andra sidan. Ta det lugnt. Gå ut sidan och kom tillbaks. Det är fint. Tålmodighet, tålmodighet. Börjar vi om igen. Gör samma sak. Starta om igen. Starta om igen. Jobba där. Ja, då har vi en ny mittsexa igen här. Lätt att hitta henne. När ni som vänsterback får bollen. När du får bollen här som vänsterback. Ta mer plats. Gör mycket mer. Okej? Det är bra spelat. Okej, då ska jag kommentera hur jag vill göra själv. Jag vill ha mitt sexan där. Och så gör vi det här spelet. Och så kommer du runt och så får du bollen. Så säger Kristina Niago så här. Vad fan ska jag ha mitt sexan här för? Men i min svenska hjärna så tycker jag när du kommer så blockar du, screenar du henne. Och så gör du en fint inåt. Och så har vi den situationen. Men då tyckte Kristin, nej, jag vill inte ha någon mittsexa där. Det blir bara stress i huvudet på mig. Det är mycket bättre att jag får spelaren en mot en. Och sen jobbar jag därifrån. Och då tänkte jag med det att jag lyssnar på spelarna. Jag har min valda sanning och min erfarenhet där jag kommer ifrån. I det här skandinaviska. Och så säger den här spelaren, nej, jag vill inte ha det sådär. Och Magnus Slander hade likadant när han spelade i Kiel. Han sa det, nej, ta bort mittsexan. Jag har hellre min trea en mot en. När han var mitt nia. Okej, så lyssnar man på det och så ser man vad det blir för playbook och så växer det fram. Okej, nu är våran högerflöj utvisad och du spelar på höger ving. Mitt sexan, du är höger ving. Då tar du bort henne igen, så det brukar de göra. Då går du ner i hörnet, eller i hörnet i din position som du har där. Och så spelar vi. Det är 6 i försvar. Och vi är 5 i anfall. Och då prövar vi att göra samma ting. Vi spelar till den här vänstervingen som hjälper henne. Och då kommer du in. Och ja, ni vet ju själv hur det ser ut. Så där är det inte riktigt på match. Utan du skrapar med dig. Precis som man skrapar snö på vägen. Exakt. Det är bara att ta. För så ser det ut när vi spelar matcherna på den här nivån. Det är otroligt tufft i försvar. Och när Oana springer in från kanten. Eller när du kommer in här i VM i sommar. Då blir det kontakt. Och det är bara att ta kontakt. Och så spelar man utåt det där hållet. När vi kommer ner, om du får bollen, då får du sänka tempot. Och då gäller det att komma ut igen och få djup i spelet. Och nu i attack. Och få med dig i spelet igen. Det är det viktigaste. Det som Thomas Iversen sa, ambulansen. Här blir mitt sexan den viktigaste spelaren. Okej, vi prövar. Och vi leker lite grann. Jag börjar där ute. Ja, typ i mitten blir det. Ja. Ja, det är rätt. Fortsätt att jobba. Fortsätt jobba. Bara jobba. Ut igen. Jag bara ta plats. Ja, det är bra.
Bra spelat. Okej, okay. 6 mot 6 igen. Vänsterbacken i mitten. Du blir då vänsterback. Mansuppdäckning här på vänsterbacken. Ställa här ute någonstans. Så här spelar vi inte i Rumänien. Men jag tänkte ta tillfället i akt att när Mia Hermansson Högdahl spelade i landslaget i Sverige, jag förbundskapten, så spelar vi så här. Och det ska jag berätta lite om vad vi gjorde. Ganska bra skytt på vänster nio i alla fall. Bollen kommer från mitten. Det betyder att det är högerback eller den här spelaren som spelar till dig. Du får bollen. Över med bollen. Du attackerar. Nej, nu ska du vara involverad. Så här spelar jag i Sverige. Då spärrar du på tvåan. Och så går du på attacken där. Och så samarbetar du. Och så över här igen. Spela till höger igen. Vänta, lägg den till höger igen. Om tvåan är på dig, gå på henne. Och ettan, du ska klara ditt. Om den här situationen uppstår, ska du inte gå brett. Nu ska du gå tillbaks. Och då ska du försöka komma med in i spelet. Och nu är det här vi pratar om igen. Hoppar du, lägg den. Är du i golvet, lägg den. Och du måste vara spelbar, för det är du som är nyckeln. För då vet hon att hon måste hjälpa till. Och så spelar vi över. Så simpelt. Om den här spelaren går ner i spelet, då är hon med direkt. Och det är nästan det man måste träna på, att den här spelaren fram och tillbaks. Är ni med? Vi kan bara köra lite grann på det här. För det här kommer väl hända de här jäntorna också. Så det är en variation på att hitta spelet. Attacken. Mm. Gott. Det är gott spelat. God balans. Och hvis man sitter på tribunen så tänker man så här. Nej, så här kommer aldrig försvarsspelet se ut internationellt. Så här spelar inte Frankrike. Nej, det gör de inte. Så att när du satsar, du har bollen och du samarbetar där, då går du fram. Och då har du ställt väckarklockan. Och vad händer när den ringer? In här. Så, spring. Och stopp. Aldrig framför. Spring bakom. Bakom henne. Mm. Så, springer man framför, då står den franska spelaren så här. Och det gör det ont på munnen. Därför springer man bakom istället, så kommer hon hamna här. Så när vi tränar det här, extrem flexibilitet. Upp, ner, rör er. Men grunden är hela tiden, bollen från mitten, satsa, var klar. De lyfter upp, kanten kommer in bakom. Okej, okay, ni får pröva lite grann. Så har vi tränat det här, så sa Kristina. Vi behöver inte göra det här, för det andra funkar fortfarande. Jag sa till Kristina, vi tränar det här. Vi behöver inte träna det här, för det andra funkar fortfarande. Nu är så jävla tjurig, vet du. Jag blev så här, fan, det är klart att jag kunde det här också. Upp. Upp, upp. Mycket snabbare. Mycket snabbare, mycket hårdare. Spela runt lite längre, så får lite rytm. Spela runt lite grann. Undvika studsen. Så, nu gör vi så här. Vänsterback, playmaker. Nu byter ni, men det är du som bestämmer om du ska ha henne i mitten eller om du ska ha henne till vänster. Och så jobbar ni med det här hela tiden. Är du med? Och du kommer ihåg vad vi gör när vi har henne till vänster. Mm, det är fint spelat. Använd spelaren. Ja, det är kanon. Det är riktigt flott. Mm.
Så... Då får inte du vara med. Du är utvisad. Och så är du utvisad. Och så är man coach i Rumänien, så blir det så här någon gång också. Då spelar vi fyra. Och så spelar de sex. Och då gäller det att ha tränat på det här. Så första valet jag gör, ska jag ta ut målvakten? Det kommer an på om det är stress i laget. Känner jag så för att det är ro i laget, då kan jag ta ut målvakten och spela fem. Är det stress, då vill jag ha kvar den här uppställningen. Men ni spelar med samma idé. Skrina bort och kom in från kanten. Samma idé. Ja, ni är sex. Pröva. Ni kan gärna gå upp och ta en spelare till om ni vill. Aktivt försvar. Ja, mycket bättre chansen så där kan man inte få när man är 4-6. Spela lite längre. Spela. Vänta, stopp. Nej, stanna. Bli ute. Vi kör riktigt matchflikt nu. Det är viktigt. Nu ska jag ta några detaljer. Jag hinner det. Om du går in och fastnar, gå in och fasta i 3 meters kast. Ta henne. Plopp, ta henne. Så, då blåser domarna. Då har vi kastat bollen 4 gånger. Och på VM blir det så här. Du går in, det blir 3 meters kast. Spela bollen ut till henne. Då gör den här domaren så här. Då har vi kastat bollen 6 gånger. Då blir det passivt spel när man spelar 4-6. Hade vi spelat 6-6 hade det inte blivit passivt spel. Och då blir det väldigt stor stress i laget. Går vi in igen, försöker ta 3 meters kast, göra uppställning för Kristina. Men det är väldigt belastande. Så därför säger jag så, spela runt lite längre så ni inte går in för tidigt. För då är det lätt att det är svårt att träcka värdet. Okej? Okay? Spela runt. Spela långsamt. Varje bevegelse, men spela långsamt. Små ryck. Titta bara. Ja, det är fint. Rörelse. Och så kom tillbaks. Fastna. Gå in och fastna. Ja, det är flott spelat. Stopp. Tack för tiden, Jente. Vi ger dem en applåd. Jag sa så här till Mats Olsson. Hur ska jag kunna visa det på ett praktikpass? Men jag tror nog att de som var på teorin igår och kopplat in till det här idag, att en taktisk intention att spela på ett visst sätt med en av världens bästa spelare, få in henne i en en-mot-en situation som vi tror eller övertygar varandra verkligen mentalt. Vi vinner matchen om vi får den här en-mot-en situationen. Och så får vi den en-mot-en situationen. Och så gäller det att hålla fokus. Och därför är jag så förnöjd med, ni såg på videon, att vi gör kantövergång på samma sida. Och så blir det stopp i spelet. Och då går Alice Ardian tillbaks och så gör vi en gång till. Och så blir det lite stopp i spelet, man river ner Oana. Då går hon tillbaks igen och så kör vi den tredje gången. Och så gör vi mål. Det som händer i laget då, det är yes, vi spelar tillsammans. Det är inte bara att det är en spelare. Utan det är hela laget som är committade till den här uppgiften hur vi ska spela den här gången. Och hade det varit första eller andra eller tredje matchen som jag hade haft med det här laget, då hade de kanske tyckt att det här är inte så roligt kanske om vi bara ska spela på en sida. Det fanns en liten tendens till det i juni månad mot Serbien. Men uppdraget var så viktigt att gå till VM, så jag tror egentligen att de var committade, men det är ändå lite tveksamt. Hur ska det här bli? Idag upplever jag i taktisk uppgave när jag lägger ut till laget, jag tycker vi ska spela så här. Ni får göra uppgiften i 3 grupper, kom tillbaka och redovisa och så samlas vi. Så här gör vi. Och så ställer jag frågan, är det så här? Ja, vi gör så där. Okej, okay. Då ställer vi oss i ringen och så säger vi Pontenoy, det betyder för oss. That's it. Tack för att ni lyssnade och tittade. Nu ska jag tillbaka till Stockholm. Hoppas vi ses igen.